Jag har skrivit ut mönstret cuff shorts och tänkte visa hur jag syr det. Till att börja med så ska jag mäta kontrollrutan. Det står att den ska vara 8,9 cm så och 6,35 cm så. Jag mäter det och ser att det stämmer. Stämmer det inte kommer inte mönstret att passa storleksmässigt. Då kan jag klippa ut mönsterdelarna och tejpa ihop dem. Som ni ser så finns det siffror här nere i hörnen. Det visar vilka delar som hör ihop. Så jag ska börja med att klippa här och tejpa ihop den så. Och lägger den här kant i kant och ser att det stämmer. Nummer två ska passa upp till nummer två. Då ska det här klippas ut. Eftersom att det ingår 6 mm sömsmån så tänker jag klippa precis efter kanten här. Jag har klippt ut mönsterbitarna. Nu ska jag klippa ut det i tyg. Jag har valt den här trikån med den här mudden. Eftersom att jag ska klippa ut två stycken så kan jag lägga tyget räta mot räta, dubbelt. Så får jag ut båda bitarna på en gång. Det ingår sömsmån så därför kan jag klippa precis markeringen. Midjebandet eller midjemudden ska klippas mot vit kant.
Jag ska ha två bitar av benmudde, men jag lägger den ändå mot vikkant så kan jag bara klippa av den sen. Eftersom att den här nu är dubbelvikt så klipper jag av den här så jag får två stycken. Nu har jag en midjemudd, två stycken ben och två stycken benmudde. Jag ska börja med att sy innerbenssömmen. Så jag lägger tyget räta mot räta. Så gör jag samma sak med nästa. Nu har jag sytt innerbenssömmen på båda. Då väljer jag att vända en ut och in så att den blir åt rätt håll. Så. Sen ska den här stoppas inuti den här. Så vi matchar ihop sömmen här. Då ser det ut så här. Då ska vi sy härifrån och så hela vägen så. Då är det dags för muddarna. Det här är midjemudden. Den ska vi sy ihop. Så vi börjar med att sy den här sidan. Och här har jag också lagt räta mot räta här på insidan. Vi ska göra samma sak med benmuddarna. Titta vad som är av och räta. Här är rätsidan. Vi lägger räta mot räta. Och så ska vi se den. Så, då har jag sytt alla muddarna, sytt ihop dem. Jag lägger den här sömmen åt samma håll när jag viker den. Då blir det mycket mindre på insidan. Så drar jag lite i den, så blir den platt. Här ser man att vikningen var. Eftersom att den här mudden var köpt dubbelvikt så syns det ju vars den var vikt från början. Annars är det viktigt att man
märker upp. Midjemannen. Vi gör samma sak med benmannen. Vi lägger den här sömmen åt samma håll. Om man är osäker om det blir i mitten så kan man också sätta fingrarna som man känner. Så, då är det dags att fästa dem. Vi ska börja med midjemudden. Jag börjar med att vända shortsen ut och in. Håller upp dem så här. Se till att de här framsömmen och baksömmen möter varandra i mitten. För då kan jag märka ut sidosömmen. Sätter en nål här. Gör samma sak på andra sidan. Så, här har vi baksidan, här har vi framsidan. Nu ska vi placera midjemudden inuti i shortsen. Jag vill ha den här vikningen bak. Så jag matchar den ihop här med baksömmen som kommer vara bak på shortsen. Den här markeringen ska markeras ihop med den där. Här har vi fram, mitt fram. Och den här markeringen ska markeras ihop här. Så, nu ska vi sy. Jag börjar bak. Och eftersom att mudden är kortare än vad shortsen är, så är det viktigt att jag sträcker så matchar tyget. Vi ska fästa benmuddarna på precis samma sätt som midjemudden. Jag har innerbensömmen här. Det jag vill ska matcha med den här sömmen på mudden. Men då måste jag veta vart den här biten ska matchas. Så jag sträcker ut den så här. Och då vet jag att kanten på den här ska vara här. Stoppar in den här inuti benet. För att matcha de här brukar jag kunna sträcka på tyget så här på mudden. Så, då är det dags att sy fast muddarna.
viktigt också att se till att tyget här under inte hamnar där så att du syr fast. Så man håller undan tyget på undersidan. Så ska vi göra exakt samma sak med andra. Så, då ska vi fästa lösa trådarna. När jag fäster mina overlocktrådar så använder jag en nål. Trär in den här kedjan i nålen. Så. Trär in nålen en bit bakåt i sömmen. Så. Och så drar jag igenom. Och klipper av. Och så ska vi göra pallen nu. Så. Jag har fäst alla sömmar. Här har vi ett par cuff shorts.